Begitta Holmqvist, i 30 år jobbade du som förskolelärare Och nu syr du kläder. Vad hände? Ja, jag kände att jag hade jobbat färdigt som förskolelärare För tillfället i alla fall. Det blev lite för jobbigt. Så att jag blev sjukskriven. och Då tänkte jag nu ska jag göra det jag tycker är roligt. Och att sy kläder har alltid varit min passion. Mm. Och du använder ju gamla plagg för att sy nya. Hur går det till i processen? Ja, jag har ju lite här på hyllorna. Jag tar våra egna kläder som är urvuxna eller lite trasiga. Så klipper jag till de bitar som inte är trasiga. Får kläder av och vänner. Och jag tycker att det är viktigt att få bort allt slit och släng som vi har nu. Och miljötänket känns som att det är är inne nu. Mm, mm. Ja, men precis, för du har ju verkligen ett miljötänk. Mm. Eh, hur märks det liksom i processen? Jag köper i stort sett inget nytt. Eh, det kan vara någon dragkedja ibland eller något märke, något band. Mm. Resorer till exempel, de är lite svåra att återanvända. Mm. Sånt köper jag nytt. Och hittills har du sytt runt 200 plagg, framförallt barnplagg. Ja. Vad, vad drömmer de om idag med det här? Ja, drömmen vår är ju att eh, få en webbshop som fungerar och få folk som hittar den framför allt. Mm. Och tycker om mina grejer och vill köpa dem. Och tycker om mitt tänk, inte bara grejerna. utan mm. Det gäller ju att hitta de där som tycker att miljön är viktig.